Jag vet inte hur länge sedan den kom på, men jag skulle leta efter ett Snake-spel och så gick jag in på A10 och så såg jag att det här hade kommit. Så ja, vi ska göra en egen gubbe. Sån kan vi ta. Nej. Hair color. Så. Skin color. Nej. Den blir bra. Eye height. Aha. Då blir det bra. Head size. Kan ta lite större. Aha. Giggity. Giggity, giggity. Giggity. vi kan ta den som vanligt. vi kan ta den så. Oj, nu blir han lite fet. Det blir bra. Ice. Aha. Det blir bra. Mouth look. Den är ju rolig. Ska vi ta den kanske? Eller den. Eller vi tar den. Nej, vi tar den. Nej, ögonbryn behöver vi inte. Express glasögon. Ja, det har ju inte jag. chef's name. Malcolms visits PowerPoint. Sky Ninja. Jag fick inte åka Bergedalbanan. Den pajade precis. Okej. Orkade? Ah, det ligger på ett tivoli. Vad kul. Welcome to Papa's Donutteria. Let's get started. Det här verkar så kul. Dough station. Okej, nu är det sån. Choklad.
Oj, vänta lite. Så. Jag funderar på om man kanske inte skulle göra så här. Oj, det är inte så bra. You completed basic training in Cobblestone 3. Try this next order on your own. Dope station. Bong. Det där måste vara typ någon burgare och det är choklad eller någonting. De beställer ju alltid 3 donuts. Världens bästa. I alla fall. Tack för att ni har tittat och vi hörs i nästa video, så hej då!